heter Helena Belladini. Hej, jag heter Mikael Tonkronogi. Helena och jag forskar inom området fysisk aktivitet för äldre. Och Helena har granskat de senaste vetenskapliga rönen kring styrketräning för äldre, som visar att styrketräning är oerhört viktig för äldres hälsa och välbefinnande. Så tack alla ni som har tryckt på för att vi skulle skriva den här boken. Man har visat att med hjälp av styrketräning kan äldre förebygga en mängd olika sjukdomar, sådana som diabetes, fetma, hjärt-kärlsjukdomar, demenssjukdomar. Så vill du tänja på åldrandets kurva? Titta i boken. Tack.